opereras snart. Jag kan inte ta honom samman längre. Ska du åka dit? Ja. Kan jag ta bilen? Laura! Har du pengar till bensin? Är det Sammy? Mm. Är jag kvar i Portugal? Mm. Men jag ska dit. Hon har kidnappat Laura nu. Så hon kan väl ta och kidnappa sitt eget barn? Varför har du inte sagt till Laura att mamma är sjuk? Tänk om hon dör. Tycker inte Laura ska lära känna henne om hon ska dö? Vi drar! Nu! Men alltså, hallå, du är full! Kör inte! Vem fan bryr sig? Diving drunk, and then you try to escape the sea. My mother is dying, and she has my son. If I'm not there, his father will take him, and I won't see him. So, fuck you! Du är så jävla slapp. Fattar du vad det betyder att ta hand om någon? Vet du vad det är? Du tror att du är så jävla fucking perfekt. I don't like to be like dominant parent, you know. I'm like very relaxed. Strip it. Orkar du träffa mamma? Jag har inget emot henne. Orkar du träffa din son? Jättefin färg. Så mamma, kan du inte sätta på dig en BH? Det är mina bröst du har sugit på dem.